Varför startade vi A-kassorna? Det var ju vi som gjorde det. Det var facket som startade A-kassan en gång i tiden. Varför? Jo, vi avstod en del av våra löner till de kamrater som blivit arbetslösa. För att de skulle kunna sätta mat på bordet. För sig och sin familj. Brecht. Först kommer käket, sen kommer moralen. Vi avstod en del av vår inkomst till dem så att de skulle kunna sätta mat på bordet för sig och sin familj. Det var ju därför. Det är därför vi har diskussion om bidragsfusk nu. Och att det ska lönas att arbeta. Pressa ner villkoren. Försämra A-kassa. Försämra tryggheten. För att få ner lönerna. Det är inte okej. Det här måste vi prata om. Vi måste säga ifrån. För vi har en bra modell. Om vi orkar hålla i.